Hej och välkommen till Plåtis Tobbes korttidstips. Det här är egentligen ett tips som kommer från Thomas Husbils kanal. Egentligen är det ganska logiskt för alla. Det är inte liksom så här wow. Men jag tog efter där och köpte in lite enkla billiga korgar på Jula i plast. Och det har varit så här. Lite bättre ordning i skåpet ovanför dinetten här. Och här där vi brukar ha mat bara upphulad. Nu har jag lite sorterat i olika korgar. Jag har fått in 6 stycken. Och även här i glas. Nej, inte där, förlåt. Här. Lite stökigt, men du får in lite mer då när du visar där. Och även några stycken i de här. Här får man ju välja lite hur man vill göra. Och sen... Nu när jag plockade bort och kollade vattnet och vattentank och rengjorde och sådär. De här två lådorna som man aldrig kommer ihåg att man har. Jättesvåråtkomliga i och för sig. Men här går det också i. 2 stycken minst. Men 2 är väl bra. Så det var dagens korttidstips. Tjena hej!